Du, ta taget på dig själv så fort du kommer in i så fall och testa sitt Mac. Helvete mig. Går du av en Lessar och Wakes kan logga ut. Lessar och Wakes logga in. Wakes eller win? Wakes. Du kan ta mitt taget också Lessar. Fucking resistant så. Yes. Gör du login kvaret också Lessar. Gör det redo så jag kommer börja räkna ner snart. Kolla tidigare än senast. Ja, det gör vi. Det gör vi. Fyra, alltså, det är inga online. Nej, men det är login-kort du ska göra på samma ställe. Okej. Ja, ni kan börja logga in nu. Ja, logga. German eller ska? Invawain. Ja, Invawain. Ut med, jag är booster. Behöver inte 60 minuter. Invite. Kan ge mig lead också, den som är det, jag tror det är Lessar, va? Akta Gargoyle. Det är Tommy, you die now. Skulle inte Gargoyle nu. Bandit, langa lead. Bandit. Ja. Ja. Ge Pavel eller Ray lead. Ska vi testa för lead nu? Ha? Ni kan inte göra en vanlig. Ni kan inte göra det nu, han tagit här ghouls. Här kör Target ja, där. Griften tar på sig själv. Unboona alla, nu kommer det, nu är det 5 sek. Pass on loot unboon. 5, 4, 3, 2, 1. Vi måste köra. Hur är det för? Markar det diamond. Akta skitters kommer precis där nu så ni springer ut dem. Jo, de går upp. Tyra. De är bakom raid, de är bakom raid. Tänk på det är dens här, inga sappers. XV. 3, 2, 1, för Raiden, 3, 2, 1, vi kör. Där blir det nästa. Den sa vi. Jag måste köra ADF på. Ingen krit. Exappar. Oh, ser inte roten. Det räcker den här grabben. 31, det var bara till. Dra bossen. Tanket, gear och trinket. Åt CD så kommer skipper så har jag ingen. Yes, ja. Det är fan. Med mitt amik här, de här. Får inte lägga några diamonds. Jag springer rakt in. Förlåt, vänster. Förlåt, vänster. Nåt. Tack för ihop allting, om det går. Vi har den bak sen också. Den kommer gå igenom hela raiden nu.
Pukki första. Ingen med torten. Tjej också. Tjej också. Bra stora. Det är väl tråkig. Nej, dammit. Svart gåse, svart gåse. Då har du sett back. Han på kvarna. Kör om 3, 2, 1. Vi kör. Spammar vi vackert. Det var inte för långt att säga. Fint. Högerpacket där. Vi måste ta högerpacket. Nya totem. Stoppa tänket också. Nu får jag ingen defi kör. Det var. Jag kör rakt på. Ingen krig. Vi har resistat. Rätt är jättefan bara cykel. Expressa på. Trinket. Bitan. Går det strike? Här är tillbaks. Ja, bitan först. Vi drar dessa, på långt. Wakes det ut på skitter som de kommer. När de kommer. Kus, du kan också ha ett hånd. Kus har ett hånd. Håll i kus, Det måste lippa det om ni har ett hånd. Vi tar dessa, fortsätt av, Vi kan skippa. Yes, vi hoppar direkt. Fulla tjej. Vi tar den på vägen bara. Inga stuns behöver. Vi går. Håll till vänster hela tiden. Vi pullar. Vi drar oss så långt nu. Viktigt, ni inga totems eller någonting, vi pullar spider. Vi pullar ghouls eller gargos också. Men nu, inga fler ninja pullar till sig. Vi har ninja pullat allting som går ninja pullar. Vi får hjälpa till med whippers och sånt. Mycket starkt. Vi kommer behöva ta ghouls. Sätt på ljusdrinket att höra dina. Vi löser med runt. Ingen in i syfte, inte in i syfte. Vi pullar gulen eller i tiden. Det är gult bakom. Har vi ett sånt eller? Nej, madamis alltså. Nej, madamis. Amen whippers som ni kan. Nu har vi ninjapullat allting som går ninjapullar. De får springa in eller? Yes. Vi är combat stuck så. Totems, det går också. Det blir tight på DPS nu tror jag. Jag kommer ha med en kylvall om det behövs. Nej, det ser. Håll dig kräva snälla här. Jag kör ändå eller? Ja. Kit, det är bara att jag trycker. Ni får inte trycka någon potion. Mycket Paris rad nu, men det är fint. Bara tryck.
Vem? Längst till vänster, Magnus. Ja, John och Cosmos. Måste trycka nu, bara tryck, bara tryck. Rätt det är tryck nu, tryck. Så, bra. Vänster då, typ. Ni kan springa in nu. Vi står ju nu i tankgruppen. Typ all, alltså jättemånga för dåliga stamina för att läsa. Typ helt. Kan vi få upp dem kanske? Mm, jag fixar. Vi bara köra, vi kan inte stå och vänta. Ni som ändå inte ska köra något kan ju... Så bara rakt ner. Vi kommer mycket stacks alltså. 8 stacks. Det är en Whipper som är fan i droppar loot, hjälp dem. Bones tillbaka, kunna köra direkt. Håll i Bones. Paris. Kom igen. Vad är stug? Bara sätta. Dickursa. Alla ska dickursa. Kan Fischer följa med oss då så... Jag tar den. Det smälla. Ska jag trinket? Fischer, du följer med. Vice lyfter alla kvar. Vi kommer inte ha efter de två bossarna, men det var det. Vi kan summa Vice här. Ja. Och så där av ett. Vi kör rakt nu. Håller vi till vänster, titta på nu. Fischer. Jag skulle följa med. Den är det som heter han. Zapper sa nu, så doppar vi kommer. Allting ska dö. Lägg inte grejer bak, Warriors. Eller de små maskarna. Jag går rakt för oss. Jag ser till när den dör så jag kan gå in. Ingen kit. Bara sätta. Bara folk där. Det var bättre att jag fick ut ungefär. Nej, han ska dö. Vi kommer bara lägga upp sanden så jag får det. Jag måste flytta. Flytta inte på. Chicken och skit. Du kan gå in nu, Vice. Flytta en spot. Men du kommer inte få en zoom. Yes. Jag ska andra komma och så kör vi.
Toppa mig, toppa mig. Okej, jag kör. Paris, Paris. Var han snart? Köpet? Jag har t-shirt med Vice. Gila då. Jag mötte doppa. Shit, shit. Gå åt honom nästa. Ladd. Spar super. Det är jättefan, bara titta. Kan du se nästan. Jag kan dra en flaska nu. Tre. Läsar den nästan. Du läser den, Madde. Läsar hit. Fyra. Madde. Time of flask is slut nu. Kolla var ni ska gå till för fortsatt. Vi ska försöka separera på dem lite mer. Sen du. Vänster. Time flask. Någon går nu. Tank it here. Det är på passning. Vi kör. Vi kör. Ja, kör. Jag vill återkör. Så är det inte. Till av ett hånd. Jag kommer köra rakt in. Jag kommer att ta ett hånd där. Ja, en hill och en hill. På röst, fort. Varsågod. Diamond Fosk ger flöta. Med Magnus som jag kan. Kommer stoppa tillbaka, ja. Jag kan inte dö. Koksa kappen, koksa kappen. Make raid, make raid, make raid. Sen vi springer rakt in. Just den var Totens. Inte bort. Alla Totens ska restompas här inne. Inga proffs. I kör. Jag kommer bakom. Jag plockar upp sig bakom. I kör tog tid. Har vi en komma till Sösteg? Tror inte vi har använt någon. Hur långt är ni på hyn? Ett sekund. Jag har hibat för hela raiden nu. Hila, hila, hila. Rammstein. Jag går på dem. Snurr, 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 snurr. Han stoppar grupp. Stoppar grupperna nu. Tillbaka till normala. Groundingen. Vad vill du? Bara vänster sida nu alltså. Vi droppar strax in, det är perfekt. Tar vi de två sista? Där har de två målsen som kommer till höger. Go! Fram till stjärna,
Fan, ska vi till? Vi kör om 3, 2, 1, kör vi. Tapper så. Trist ut. Spinner vi mitt i riden. Vi börjar resa. Fortsätt bolla. Priest resa. Yeses för griften också. Så lägger fort på dem som dog stav. Döda skall. Fort nummer ett. Kör rakt in bara. Rakt in. Holy water på detta också. Vill du springa eller springa? Kommer rocket boots. Boots. Tank it gear rocket boots. Vilka behöver byta? Wayne behöver byta. Ja. Jag också har dött. Sätta och ta en full buff in och... Vi är redo att åka. Vi pullar ut. Ja. Vi kan köra. Go. Nya orgs och sånt skit. Vi har tappat många boys, men vi har fortfarande jävligt hög DPS. Vik, vilken pile var din? Mitt. Guls. Yes. Men det är hur... Yes, Guls kommer... Hur gör vi på Forestman? Vi kör slå, slå dem, slå dem. Ingen av dem som har lyckats på hård. Det är bara fortsätt pulla. Är Gargoyles nästa eller? Ja. Det är Gargoyles så ska vi in i mitt. Vi har Acolytes först. Kan man byta med Wait? Ja, den går och byter mix. In i mitten nu. Går ut runt dem, så det kan nog gå och dipsa nu. De kommer på mig nu.
strikes och två strikes. Yes. Ja, tycker vi ser det in i gargoyles. Okej, de var aggro på giftin, en av dem. Ja. Denko håller tank. Denko tankar jättemycket alltså. Wake smash. Det är skitcoolt, jag bara. Du behöver mer tanks alltså, på dead side. Akkurat kommer nu. Det drar så långt nu. Jag har dem, jag har dem. Okej, ni med damer som ni behöver på när vi kör grupp. Yes. Vi vill se de här pillarna till. Vandra stjärnan ni har typ, vandra stjärnan. På mig själv om ni tankar häst och så. Vi är ju skit i att pulla. Vi är strugglar som fan. Sista waven spanar precis. Kan du pulla guls? Ja. Gör det då. Nästa guld som ska in i mitten när de kommer. Holy water här, Jesus. Behöver slå dem. In i mitten ska de, in i mitten. Hör av allting. Skall. Jag tror vi får skita i blemo på Frosman. Nej. Resa, kan du resa? Boots nu, boots. Jag har inte det spikat då, det var det. Alla som skulle vara på blemo, de går på Thane Mogren istället. English. Han har också gått på Thane Mogren. Bobhund, då går du istället för Madde till Lady, okej? Okay? Vi dödar guldpacket så det bara springer rakt på. Kan Madde och Bobhund bekräfta? Ska jag gå till bland annat? Yes. Okej. Vill du säga vad vi ska ta? Guldpacket behöver vi. Det behöver. Vi tog ett extra spel. Ja, det gjorde vi fan. Sorry. Vi vill vara snabba så vi slipper fötter. Nya totems. Vi har gjort öppningen med... Bandit, bandit, defekt. Glöm i totems nu, döda dig. Alla totems nu, please. Inga totems ska pull. Henrit. Tror alla är förbi. Det är fine, vi är redo. Vi kör. Ok. Harry först. Strike, scorcher du. Lite mogren. Heal all. Vi måste ta in. Stoppa alla med virus, stoppa läppet om oss. Byt dem av dig, byt dem av dig. Så fort han är under 20% så kan vi bara döda fint. Vi byter av nu, Bobben. Shadowpot. Du kan gå, Bobben. Toppa dig själv, toppa dig själv. Jag ska spela.
Ja. Sök toppa alla nu, toppa alla nu. Du var 90. Keep on up. Eller något liknande. Vi kommer köra rakt in. Ner med här, ner med här. Alla ska ner. På retur, på retur, på retur. Är du inne strike? Vi kör rakt på. Ja. Skinner attack, skinner right. Du är bästen. Är ni framme? Han är snart här. Vi måste vänta på strike. Vi kan spotta. Måste vi? Ja, vi har en clean. Vi har tappat alldeles för mycket redan. Mm, vi kör om 3, 2, 1, kör vi. Är man långt bort så niftar man tidigt. Ner toten. Rakt över ska vi, rakt över ska vi. Ja, gud. Bra gjort med Håkan, precis. Visst är det någon? Ja, vi kör rakt in. Ser att jag pappa tidigt, pappa tidigt. Det rör på er i lunch. Tack. En blob långt bakom som kommer. Ja, det är fake. Jag måste dö nu. Jag tar den. Bowen kör rakt in. Toten. Det är det. Då kan vi upp det som är raiden. Mopsi raid. Jag är sånt här. Nätt kör. Jag kör. Yes. En extra belcher. Gå en stor extra belcher. Toten. Någon hyr med exakt vad som jag brydde mig. Rakt in, kummer det din. Vänta på en stor totem, döda totem. Vad ska du ha? Totem måste dö. Bob en danke om du kan. Mobs bak. Här får jag gå tillbaka nu, grabbar. Det är fin. XV är din. Det är rad. Totem. Holy water. Behöver vi göra, säger du? Ja. Gilla inte mot dina lyckas. Kör gröna mana! Vi doppar kombat. Sluta hila. Hila inte. Pabbe, vad ska du ha? Den är på Kanuchi. Tanksen har den, det är lugnt. Den är på mig. Vi har den så här. Tank stannar kvar bara. Tanks, det är bara att jag tycker. Den är på Toten, typ. Den är stor shit. Va? Nöt, jag kör demorest. Ja.
Hej, men du har... Hello. Du har läst en kilo redan nu? Ja. Gör det hyllens. Han är bots. Det är trott alltså. Vänta om vi ska köka. Men ingen har gröna han har bots. Jag kommer att köka resten nu. Jag är slut på den här målet. Ni är på femte nu. Får man själv nu? När jag kör lasten. Kör lasten. Till vad nu? Kua skit. Få med boots. Han är på väg upp. Byt sensa. Tänk att vi måste få på oss Frost och Shadowbot nu. Kör bara rakt, eller hur går det Giftin? Ja, det kanske. Okej, bara rakt in nu mot bossen ska vi. Rakt in bara. Var inte så lite efter, han kommer. Vänta ni den slopen då, så där igenom. Vad sa du? Vänta dra neråt bara. Ja. Så håll han där och sen jobbar den neråt. Alla är uppe, man kan ju stompa totem. Yes. Man måste... Nej, längst bak måste skynda den alltså. För det kan lätt bli det. Upp man nu. Kör. Bones har den nu, Bones har den. Jag håller han lite, flytta lite. Exposa på. Jag har slängt på. Flytta. Lita lite till. Nödet. Vi rör stänger fram. Gallas, du har inte tid. Flytta längre. Flytta. Om du ska röra Gallas direkt. Ja. Ska där nu. Sprayen har gått ut. Nästa dö. Eller jag har ingen val. Oj, lägg taget Amis. Ja, in i tunneln med. Vad det är, hoppa! Du kan ta SS nu, lösa om du vill. Eller ja, det är upp till den. Lyssna på mig, låt dem visa på sig. Ingen stress. Jag har NS för Kotyva. Yes, jag kommer köra direkt. Ingen crit, men du behöver få henne nu. Det är det för tjej grabbar, så ingen tremor. Ska se på. Sekunder. Vi får gå till nästa. Vi är ganska. Tommy och Kenny gör sig redo. Han blir svår. Okej, du drar på sidan på Tadius. Mobs vid boss. Nej, precis. Gud. Sätt på era saffrontrinket. Lite roligt som du ska du. Frosta shell protection. Du man läser. Kom här, klicka. Är man warrior så klickar man. Klicka sen. Yes, den sitter dyk, Snabbt ska du gå.
Läsa Karl nu du hör. Det här är här. Okej, okay. Tanks. Som 3, 2, 1, kör. Ingen krit. Jag vill rädda Clint. Jag är på Bones Group 5. Hits. Kör fart boss. Hitta diva. Lus mot portal. Det är buff, byter den så byter ni. Gång slutar på sig. Pumpa bort boys, pumpa bort. Tryck kort, tryck kort. Du är chill. Execute, execute. Bara får ett tryck, bara får ett tryck. Tryck. Tank it kill. Anox tog. You have no idea. Jag är minus. You have seen nothing. Vänta lite med den här dummisen. Alla droppar inte direkt. Stärka. 4, 3, 2, 1. Fram länge på sjön nu. Ingen krit. Du ska flytta sig, eller? Ni kommer bli tailswap på det här, boys. Bara tryck. Vi ska flytta lite. Försöka backa så gott det går. Bara tryck. Pumpa, grabbar. Pumpa. De fett blir vi. Börja springa in om man... Vi ska resa. Chilla om hon står i precis. Vi måste resa, det måste Ja. Vi ska resa. Försök resa, börja springa ändå. Jag tar Wayne. Det ger du combat, resa bara. Står fucking mitt i en blizzard alltså. Det är blizzard. Den gör ingen damage. Det har hon gjort tidigare. Testa. Tanks, proven i Titus. KC resas. I foresee no complications. Ja, det är konsumt. Poppa en speedpotion. När ni spanar. Bara löp. Ni som är framme kan då frost. Det failar mig. Okej, fischa rösten. Nej, tar du Titans? Ja. Har man inte blivit resa nu så tycker jag vi skiter i det. Jag tycker vi skiter på Hoki alltså. Vi måste ändå vänta på att alla kommer och så Baris. Och så speedpotten när ni kommer. Summa pookie. Har vi börjat samma eller? Yes. Macke börjar. Då kommer jag lämna ut dem. Jag kommer in nu. Vem är sist? Vem är sist? Det är jag och Pookie som är sist. Vi är. Yes, de är. Yes. Vi kör. Go. Tre. Ja, vi kör bara. Kör. Kan ta en stor bas och sånt. 43 minuter 30 sekunder. Ja, det är långsammare. Helvete vad vi hade varit snabba annars.
Du hade alldeles för mycket, tappat jättemycket tid på Ninja Pils. Alldeles för mycket tid. Ja, väldigt tråkigt att man inte lär chantera totems. Slutet på P6. Båt med TF-boss. Det är viktigt nu att vi hittar en symbol. Come on. Hångs du först den ett annan jag tredje? Det var ju inte totems i starten. Nej, första var bara bodypuls. Ja, vi började lägga totems efter års. När både bullade 10 mods. Så kanske. Jag avslutar detta snyggt. Sista vi har i Classic, Inax i alla fall. Vi måste göra en run för att geara på fall också. Nej då, jag kör nog inte riktigt. Det kommer bli dyra item. Ja, men det känns inte riktigt att tvinga folk att forma gear till en rätt palla. Det har vi inte gjort, tar det. Rätt pallen, nu tar det lugnt. Du ska ju vara tank, hallå? Vänta, han säger tvinga. Ska du svinga oss? Du är inte fast faktiskt. Nej. Okej då, ja, vi ska röka nästa vecka. Kommer inte så... Ja, då jävlar. Då blir det knas. Ja, Wayne avslutar sin maxgare på 600 dit. Wayne, har du dött i Spiderwing varje speedrun? Två speedruns. Unlucky. Jag kom lite när jag åkte efter Raz, Bracke först då. Vad fan var det som pullade bäst att bli efter och nu? Det var att folk fick den här då, men det tog ju... Så det var bara straight up bodypull också eller? Ja. Hälften, alltså 75% av extra pulsen är bodypull. Goulsen. Så totempulsen var ju innan maxen. Vi var många som blev tailade också. Fast det var många healers som tur. Ja, vi var ju fint på 60% som någon. Kolla vad ni ska stå i shitet. Strunk har dött på luft i varje spyr. Jag gott fick. Han dör en full. Det var total kaos på luft. Det var kaos på dead side. Riktig kaos. Oh. Jag har tappat. Vad var det typ 5 warriors tog? Var det balkong? Efter Raz, va? Ja, efter syster, vad dubbel speed. Och så folk som dör till dubbelstack rik så är det helt otroligt alltså. Det är väl inte om man beavater nu eller vad heter det? Ser man två yxor då drar man ut helvete liksom. Ja, det är... Men. Inte om man vill suga. Måste dipsa. Padda damage taken. Ny plate IDPS. Ja, exakt. Men det var väl ett... Tre av dem som dog hade väl inte haft Warbus, då var Wayne och... Ja, jag dog med Warbus. Ja, men... Men jag blev ju nåvad så jag kan inte göra någonting. Tror jag i alla fall. Det är lugnt. Du kan inte bli... Nej! Vi pullar. Kastar vi granat och... Här kan ni pälla damage, boys. Jag hade single damage. 40 sekunder kvar. Den dog Vice 82 gånger också. Vad är för ingen mark till Wild nu fortfarande? Vi hade ingen Fairfire hela... Vad heter det? Play, eller? Nej. Typen... Nej, det hade vi inte. Vice stod ju tappan till... Ja, så mycket stacks när man får worlden. Ja, men är vi Fairs på denna?
två skelett kvar. Kit, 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 bara till dig, bara till. Poppa Celis, boys, poppa Celis. Allt ska användas, allt nu. Titta, vi är bra position om. Rätt är jättefan bra, tycker jag. MCN, det är jättetydligt. Jag tror den har. När tar den? Blind, det kommer behöva en chip och kosa upp bara inte. Har vi kommit till styrikum med dagen? Hila Madde, jag har Marcus. Snälla vad. Kolla Fischer. X-minus ut. Hälften första. Det är fem påsikt kvar. Ja. Ja, det är exposed. Käkas. Första tände, alla stackar på stjärnan så tycker vi var. Sista vi har. Sen tände. Bara vi sa dem. Lucky to check that. Fartyg. Fint. Ha, 50-40 typ. Ja, nu får jag känna sig. Unlucky boys. Men vi fick i alla fall en sub 50. Entry number 2 hård också. Jo, det är vi. Dreamset har 52 någonting. Vad är nummer 2 hård? Alltså i nummer 1 och nummer 2. Vi har två, alltså båda topptiderna. Ja. Jävlar, kan vi inte döpa om den här loggen till Lost Retalus Raid 2 då? Och lägga upp... ja, ja. Ja, vi gör det. vi lägger upp den i Lost Retalus Pug. Lägg den som... Ja, jag kör det. Det gör jag på min alls, jag med. Kan vi göra som kartell i Helvetajsa? Ja. Easy. Oh, det hade också, varit fett kul. Det är ju fan en altron. Vi blev slagna av den där ryska gilden också nu. Ja. Yes, yes. Ja, det är svår vinge. Ja, det är ett måste att ninja pulla allt man ser alltså. Så är det. Alltså, om inte vi avslutar Classic typ med Ninja Pulse så hade vi inte avslutat Classic på det sättet. Ja, det är jävligt sant alltså. Nej, det är sant också. Vänta, kan folk muta sina streams eller?